Yes, då ska vi gå vidare och prata övriga tvångsmedel. Och här ska jag säga att det här kommer inte vara en heltäckande lista. Och sen ska man också vara medveten om att det just nu, 2021, när jag spelar in det här, kommer en ganska livlig diskussion bland politikerna i vår lagstiftande församling om huruvida man ska förändra de här reglerna som har att göra med tvångsmedel för att på något sätt underlätta för polis och åklagare att bedriva effektiva och bra rättsprocesser. Så att det här kan komma att ändras lite grann framöver också. Men just nu gäller följande, och jag har då tidigare pratat om frihetsberövande tvångsmedel, och nu tar vi några exempel på andra tvångsmedel. Ett sådant kallar vi för kvarstad, och det är att man har möjlighet, i praktiken så är det Kronofogden som gör det här, att ta egendom i beslag. Förlåt, nu blir det begreppsförvirring, för det kommer till snart beslag. Utan man har möjlighet att ta egendom med någonting som heter kvarstad. Om det finns risk för att den misstänkta gömmer undan egendomen. Och det här finns ett helt kapitel i rättegångsbalk som handlar om kvarstad, 26 kapitlet. Det kan handla då om saker som vi behöver för till exempel i efterdyningarna av ett brottmål. När vi till exempel har slagit fast då att jag är skyldig till det här brottet som jag har varit misstänkt för, och jag ska betala böter eller jag ska betala ersättning till brottsoffret och så vidare. Då kan Kronofogden då i praktiken ta hand om pengar så länge, har dem i förvar som man sen tänker sig att man ska använda till att betala ut efteråt då. Det är ett exempel på det. Ni kan läsa mer i 26 kapitlet, vad mer om kvarstad. Sen har vi då det som heter beslag. Så där blev det en begreppsförvirring. Jag ber om ursäkt för det. Och det är också att man tar föremål i då beslag i det här fallet. Och det är polisen som gör det här, och polisen som har det här, de här beslagen eller de här lagren med massa beslagtagen egendom. Framgår av bestämmelser i 27.1 till 17 i rättegångsbalk. Det här är sånt som kan ha betydelse för själva brottsutredningen, som är viktigt i förundersökningsdelen, att det här föremålet tror polisen har använts som ett hjälpmedel vid ett brott, till exempel den här mobiltelefonen. Vi tror att på den finns det information som vi kan behöva använda för att lösa det här brottet, och då tar vi den i beslag under tiden. Det här tror vi har använts som ett vapen, då tar vi det i beslag. Är det så att vi tror att någonting är stulet, så kan vi ta det då som vi misstänker är stulet i beslag. Allt för att förhindra att den som är misstänkt för brott gör sig av med, gömmer undan eller förstör sånt som kan användas som bevisning i brottmålet. Vid sidan av det här så har vi ett gäng så kallade hemliga tvångsmedel. Där ska vi prata om några stycken. Jag ska börja med att säga att det är just hemliga tvångsmedel, för vissa av de här kommer ni se sånt som vi använder som brottsförebyggande åtgärder. Men i det här fallet så handlar det om hemliga tvångsmedel i syfte att användas för att samla på sig bevisning i en förundersökning. Till exempel telefonavlyssning och teleövervakning. Det måste ju såklart vara hemligt. Det är ju lönlöst egentligen att lyssna av någons telefon om den vet att den är avlyssnad. Det här är bestämmelser som finns i 27, 18 till 19 rättegångsbalk. Er uppgift är att fylla ut de här luckorna som jag lämnar, för att det finns jättemycket information om de här hemliga tvångsmedlen i rättegångsbalk. När får de användas? Vilka situationer? Krävs det något speciellt av brottet? Krävs det någon viss misstankegrad? Och så vidare.
Och det får ni läsa i rättegångsbalks 27 kapitel. Och fylla ut de luckor som jag lämnar här helt enkelt. Samma sak med kameraövervakning och här är då ett sådant exempel på, vi använder ju kameraövervakning som inte är hemlig. I butiker så kan man ju kameraövervaka i syfte att, ja, där ska man nog faktiskt säga att det främsta syftet kanske egentligen är att avskräcka från brottslighet genom att det finns en kamera där och jag har ju då också rätt att veta om att det finns en kamera där. Då ska jag avstå från att stoppa kexchokladen i fickan till exempel. Hemlig kameraövervakning använder vi ju då när vi i hemlighet, i smyg, sätter in kameror för att spionera, som mina barn hade sagt, på de misstänkta personerna i syfte att samla på oss bevisning. Och det är samma sak där som för telefonavlyssningen. Det krävs då vissa förutsättningar av brottet, av misstankegrad och så vidare för att det här ska vara möjligt för polisen att använda som ett tvångsmedel. Hemlig rumsavlyssning, vi kan bugga, säger man väl på mer vardagsspråk och då tänker vi inte på dansen bugg utan att vi buggar någons bostad till exempel för att lyssna av vad som sägs och görs. Vi kanske hittat en lokal som vi tror används för att ompacka narkotika och då kan vi sätta span på det genom att vi lyssnar av eller vi sätter kameraövervakning och mikrofoner då som både filmar och lyssnar av. Och då krävs det, precis som för de andra här, vissa specifika förutsättningar som då finns beskrivna i rättegångsbalkens 27 kapitel. 27.21 slår dock fast att det är domstol som bestämmer om de här tvångsmedlen och det är åklagaren som begär det. Så åklagaren lämnar in en begäran till domstol. Domstol prövar om de här speciella förutsättningarna som lyfts upp då i de specifika lagrummen här, om de förutsättningarna föreligger och i så fall så kommer domstol då bestämma sig för att tillåta till exempel kameraövervakning. Ursäkta. Begreppet husrannsakan känner ni nog till, tror jag. Det är ju när man söker igenom någons bostad, till exempel. Och det här pratar jag också om i en senare del i den här kursen, i en annan del i den här kursen, beroende på vilken ordning man tittar på saker och ting, nämligen när vi pratar om konstitutionell rätt. Det finns nämligen ett förbud mot husrannsakan. Och samma sak faktiskt det som heter kroppsvisitation. Och i våra svenska grundlagar så finns det då ett förbud mot de här sakerna. Och det är en del i den personliga integriteten, skyddet för den personliga integriteten, som en del egentligen i den grundlagsreglerade demokratin. Att man helt enkelt tycker så att myndigheter ska inte blanda sig in i mitt hem. Myndigheter ska inte få ta på mig och känna igenom mina kläder hur som helst, när som helst. Och då finns det ett generellt förbud. Men det är, som vi ska prata om då, så kallade relativa fri och rättigheter. Förbudet eller skyddet mot husrannsakan och kroppsvisitation är alltså relativa fri och rättigheter och de kan begränsas med stöd i lag. Så här har man från grundlagen delegerat rätten att bestämma om begränsningar till lag som egentligen är en underordnad rättsregel i rättsregelhierarkin. Men lite kort, husrannsakan framgår av 28 1-10 och kroppsvisitation som man säger när vi polis då framför allt söker igenom mina fickor till exempel i jakt på någonting. Det kan vara jakt på vapen, det kan vara jakt på narkotika eller vad det kan vara. Och då krävs det vissa grundförutsättningar för att det ska vara möjligt och tillåtet att göra. Och er uppgift är återigen då att pausa här och läsa i lagen. Det är så ni får träningen. Vilka förutsättningar är det som gäller för just kroppsvisitation? Vilka förutsättningar är det som gäller för just husrannsakan? Och så vidare. Sen finns det någonting som heter kroppsbesiktning som kanske inte är riktigt lika allmänt känt begrepp på något sätt. Och det är en integritetsmässigt mycket mer långtgående
intrång i vår personliga sfär på något sätt. Det är ett integritetsintrång att någon känner igenom mina fickor. Men om någon vill ta prover på min kropp, om någon vill undersöka vad jag har i min kropp, kanske misstänks att jag har svalt narkotika förpackat i ofta typ kondomer eller andra behållare, så finns den här liksom i min kropp och så ska jag transportera den någonstans och sen ska jag då på något sätt få ut det här ur min kropp. Och misstänker man det, då behöver man ju göra en kroppsbesiktning för att komma fram till ifall det ligger någonting gömt i min mage här. Eller om jag har gömt någonting i olika kroppsöppningar kan man ju också tänka sig. Och då krävs det också speciella förutsättningar för att man då ska få gå så långt, för det är ju en väldigt långtgående integritetskränkning egentligen. De bestämmelserna finns i 28.12 till 12b. Det var tvångsmedlen. Så frihetsberövande tvångsmedel, där pratade jag ganska länge om de olika möjligheterna som vi har att hållas frihetsberövande i syfte att man ska kunna bedriva en bra förundersökning som ska leda till en huvudförhandling och en eventuellt fällande dom. Och nu har vi då tittat på övriga exempel på övriga sådana här tvångsmedel. Bra.